Jag ska visa att H är lika med 2H. och Jag ska använda topptriangelsatsen. Då. då har jag ju att den här sträckan då C till E, den är lilla h. Så jag tar att lilla h förhåller sig till den här sträckan A till C, som är stora H. På samma sätt som den här sträckan här som är lilla r förhåller sig till den sträckan som är två stycken r. Så. Sedan så multiplicerar jag med h på båda sidor. Så får jag att lilla h är lika med r dividerat med två gånger r. Det här går att förkorta bort. Så Jag får ett genom två här multiplicerat med h. Sedan multiplicerar jag med två på båda sidor och då får jag två stycken H är lika med stora H, vilket skulle visas.